Eller även min. Ja. Täck extra livet. Bra. Jag tror de går höger. Ja, kommer. Fuck, ryggen vänster. Linus tog extra livet, ja. Ja, jag tog extra livet. Nej, det var på samma sida som vi dog första gången. I ryggen. De stod kvar där. Jag vet inte var de är. De är till höger här. Rakt fram. Nej, rakt fram också. Va? Alltså där jag är. Där flashen där. Var. Okej. Ja. Ah, fan. Så bakom precis den jävla sekundjävel. Nej! Åh, oh, men vi är okej. Okay. Hålla bak Seb, håll på våran sida. Fint. Åh nej. Han pushar höger, Linus. Fuck, där är han. Han är mitten. Han kommer vänster nu. Nej, jag har ingen chans ju. Höger sidan var helt tom. Vad fan att de inte dör? Kom mitt. Bra. Ta pengarna. Överlev. Bra igen, Jesus. Nu är det next buy round. Varför, jag vet inte, varför gör den här räkningen om det är buy round? Det är nej, tre. Alltid nej, tre. Okay. Alltid tre. Okej. Okay. Upp på taket. Döde han på taket. Headshot på Kenna. Tog livet. Fan. Bra. Överlev nu då. För nu leder vi. Jag har bara 2000. Jag har extra liv. Men du fick en 1000-lapp till nu. Ja. Jag köper liv. Jag har också. Ah, ja, visst. Vi kör. Och ska vi ha spy plane? Vad ska vi ha? Equipment? Ja, gör det. Vad behöver vi ha mer då? Ja, gör det. Det är jättebra. Ja, det är bra. Ja. Nej. Ingen aning. Okej. Vi går mitt rakt av mitt. En till högstiden här. Och en går vänster där, va? Fan, han är längre vänster än Seppe. Så, det här ska jag. Ja, bra. Spring och ta pengar. Spring och ta allt vad ni hittar. Ja, jag sköt dem. Ta extra livet då. Done.
Det här var typ deras första runda måste ha varit. Alltså, de har inte spelat här mycket. That's it. Take their life. Well done. Hur mycket pengar fick du? Okej. Håll med vänster. Håll med vänster. Han är här, de är här, vänster. Är han åtminstone? Ja, ja, shit. Ja. Mitten bak syns det. Har de tagit resan? Nej, känns det Linus? Jag vet inte var det är någonstans, det är det som är Linus. Den är i mitten, precis mitten mellan de här två husen. Jag ser ingenting. Nej, då har de tagit dem. De här ligger alla, de är alla på höger kant här. Triple kill. Fint. Ja, jag fick dem i grönt. Kastade alla granat jag hade. Nej, ja, de var... Ah, de har bara flyttat sida. De gjorde okay. Exakt samma sak i andra sidan. Men triple kill var rätt nice. Mhm. Okej, okay, nu vinner vi den här. Västervarv. Ja, jag har tagit ett extra livet. Det är tillbaka. Fan, vi har inga fler spike paints. Jag ser inte dem, jag hör inget. Är de ryggen? Okej. Okay. Ja, då du. Bakom planet, eller? Ja, de är bakom här. Vi containern. Jag fattar ja, inte. Ja, han är träffad med granat. Bakom dig, Linus. Det är den bakom den blå. Ja. Här är den. Jag tog en kille därför. Fan, jag såg bara han som du sköt där sist, Linus. Det var den enda jag såg fienden på hela. Kolla hur många liv de har. Ser ni? Buy round. Gött. Köp mig lite. Ja då. Vänta. Vilken är flame zone? Ja, gör det. Absolut. jag har köpt två spy planes och ett extra liv. Jag köper extra liv. Jag köper spy plane. Jävlar vilken räckvidd den har. Okej, okay, men vi har inte vunnit än. Observera att alla andra också köpte extra liv. Vi ska vara försiktiga. Jag tycker vi har vunnit redan. Ja, jag med. De tar livet. Fick du honom, Johan? Vad tog han vägen då? Vad fan skjuter du? De står bakom vänster. Spawn flip. Han sitter där borta på ena kort kanten. Det gör det. Owen Gun heter bössan. You got 10 seconds. Vet du vad? Nej, jag hann inte ta den. 12-18. Du tror att vi vinner. Oj. Ja, det kan det igen. Jag har inte röd med något. Vad kunde du köpa den? Vad kostade den? 5,7 sa du? 7,5, okej. Okay, jag har bara 5,3. Full armor. Jag kan köpa ett extra lite loss, vi kanske behöver det.
De kör 13-2, ja. Vänster var då. Du fick bara flame från första rundan, eller? En går höger, två går vänster. Skadade med granaten. En är typ bakom lastbilen. En är död. En till är död. Det är bara han bak lastbilen kvar nu, tror jag. Två döda. Nej, två kvar, två kvar. Tre kvar, fuck. De var ett, de var noll i kvar. Men... ja. Got him. Total cash, 13 000. Det var inte bra total cash, var det? Så man brukar få 20. Precis, jag skjuter ut båda knäna på honom så att han inte kommer någonstans.